Jag sitter med min bordatlas. Men nu är det inte den bordatlasen Germany som det har stått tidigare på vår resa nu, utan nu är det Europa. Det är en stor tumme upp på de två ställena. Gillar man, han tycker det är lite otrevligt att gå på bryggan. Och som ni förstår så våran heliga Tysklandssemester, den är över för denna gång. Och jag saknar den redan, det är bara några dagar sedan vi kom hem från Tyskland. Det har varit en underbar semester måste jag säga. Nu har jag ju några dagar till semester. Siv har börjat jobba, men hon är ledig några dagar denna vecka. Så att nu ska vi vara nere i båten. Och har vi lite tur med vädret så åker vi ut med båten också. Här ligger vår älskade båt. Som har gett oss så många äventyr genom åren. Herregud. Så gött att vara tillbaka i båten. Alltså, missförstå mig inte, jag älskar husbil. Det är fantastiskt trevligt, men jag har bott i båtar, jag kan inte räkna det längre. Sen jag var 12 år och jag har pillat och skruvat med båtar. Så det känns tryggt att komma ner i en båt på något sätt. Väldigt avslappnande, faktiskt. Eller vad säger du, Harry? Har du någonting att säga, Peter? Vill du ha något att dricka också? Jag har ställt dig här. Inte det, nej. Nej, det är ingen som tvingar dig, Peter. Nej, du tog ju lite vatten alldeles nyss. With the shaft now clear out of the Sigma Drive and the clamp is out of the actual Sigma Drive unit, I just need to measure exactly to the millimeter where that clamp is. Come down. Jag sitter och kollar på YouTube och jag har precis tryckt i mig en burk med Bullens pilsnerkorv och lite bröd och stark senap och ketchup. Det är jävligt gött. Siv jobbar kvällen idag så att då får man fixa det själv, annars är hon så himla snäll och duktig och ordnar det på kvällen när vi äter tillsammans. Och så. Jag sitter och kollar på YouTube som sagt var och jag kan tipsa om en kanal som heter Sailing Uma. En riktigt intressant kanal. Det är en tjej från Sri Lanka tror jag hon är. Inte helt hundra på var hon kommer från. Han är från Kanada. De har varit ute i 6 år och seglat. Och nu sista året så har de varit i Norge och seglat. Jätteduktiga på att göra YouTube verkligen. De är grymt duktiga. Eller det är hon som redigerar det mesta tror jag. Och hon är fantastiskt duktig på att göra filmer. Tillsammans såklart är de duktiga. De flyger en hel del drönare och så också. Men kan vara sevärt. Även om man inte älskar segling så är det ett äventyr som är väldigt speciellt. Så det är bara ett tips. Sailing Uma. Check this out. This is probably the most beautiful anchorage I've ever been to. It's so epic and it's just right there. Wow. Ja, eftersom Siv är på jobb så passar jag på att greja med lite sådana där grejer i båten som inte har hunnit med tidigare. Och när jag höll på med det så märkte jag ju att det var ingen luft i durken som ligger i gummibåten. I våran gummibåt så har vi en uppblåsbar durk och den var tom på luft. Så då förstod jag ju att det är hål där någonstans.
Och då är det ju lätt att tänka, fan hur ska jag hitta det där hålet? Eller om gummibåten läcker så tänker man, jag hittar aldrig det hålet. Men ett väldigt enkelt tips som säkert många känner till, men som jag tänkte att jag skulle visa, det är vanligt diskmedel och vatten. Här till exempel så ser ni det som en krater med bubblor runt där. Och det är för att det har stått en stund nu och läckt där då. Men om man torkar bort det här så ser ni direkt hur det börjar bubbla där. Ser ni det? Och det är alltså sopvattnet eller diskmedlet då. Man ser det så himla snabbt när det är en läcka. Däremot där, och det här är ju så jävla dumt för det är själva ventilen och det har jag aldrig bytt eller fixat. Men så min tanke är väl att bara försöka få upp en liten bit av den där och så limma igen det igen och hoppas på att det räcker. Så vanligt jädra diskmedel med vatten i och så tar man det över tills man hittar hålet där man tror att det kan vara då liksom. Eller över hela jäkla gummibåten eller vad det nu är man ska göra. Så syns det så tydligt. Ett litet tips om man har en gummibåt. Tjenare boy! Här står jag som om ingenting hade hänt och blandat till med en liten gin och tonic. Det var ett bra tag sen faktiskt. Jag hade inte tänkt att ta gin och tonic men så hittade jag en stor jävla tonicflaska här och det var bra tryck i den så den kan fungera. Så har jag fått sådana här jättefina lasagneglas utav grabben, han vill inte ha dem. Highballglas. Jättefina figurer på, ser ni? Glad mus heter den här. En glad mus. Det är kul med glada mus. Fan, det bubblar så mycket om den. Den var inte mycket att komma av med bara för att den tonikvatten var så jävla dålig. Om det är någon som undrar vad håret tog vägen så kan jag förklara det. Jag hade fast med mig en sån här hårtrimmer. Och det är ganska käckt här nere i hamnen när det blåser och stå på bryggkanten och köra. För då blåser alltid vattnet. Och nu tyckte jag att nu var det dags. Det var jäkligt gott att bli av med det. Jo, så här är det. Jag sitter med min bådatlas. Men nu är det inte den bådatlasen Germany som det har stått tidigare på våran resa nu, utan nu är det Europa. Och det är kanske inte riktigt så roligt som ni tänker nu när jag säger Europa. Men nog så spännande tycker jag. Jag bläddrar lite i den här, det är en jädra massa länder. Och jag får fram i denna på tyska så står det Danmark. Står det där. Danmark. Och det är rätt många sidor Danmark. Ja, det är väl ett 20-tal sidor. 30 kanske. Med campingplatser i Danmark. Danmark alltså. Jag bara sippa lite på den här. Jo, vi har en liten tanke att vi ska ta en liten hösttur till Danmark med husbilen. Och då tänkte vi att vi skulle ta färjan Göteborg-Fredrikshamn. På sommaren, jag kollade upp detta när vi skulle åka till Tyskland nu. Och vad det kostade att ta Stena Line till Kiel. Det var inte tänkbart tycker jag. Det var svindyrt. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad det kostade. Men det var dubbelt så dyrt som TT Line var. Eller Finnline menar jag. Så att det hoppade vi över. Men nu visade det sig att... nu börjar Harley leka med sin lilla gris. Nu visade det sig att man har lite såna här lågsäsongspriser på Fredrikshamnsturen. Alltså Göteborg-Fredrikshamn med husbil. Så det ska vi checka lite grann. Och se om vi kan hitta något i september. Eller kanske början på oktober, jag vet inte riktigt. Och ta oss över till Danmark och hitta någon trevlig camping i en radie på max 10 mil från Fredrikshamn då. Skulle jag kunna tänka mig något sånt, det känns lagom. Och det hade varit jättekul och då under förutsättning att det klaffar med jobb och allt sånt där så är tanken att ta ledigt då så att vi kan åka kanske torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag. Så man åker över med färja på torsdag och så hem på måndag då. Men
Absolut ingenting spikat. Det är en tanke och det är något jag sitter och jobbar med nu. Och jag sitter och kollar i den här bordatlas. Vad, när det gäller den här bordatlasen kontra alla appar och allt sånt som finns för att finna ställplatser. Och vi har fått lite erfarenhet av det nu i alla fall. Vi har ju använt apparna här hemma i Sverige också sen vi köpte bilen. Men när vi var utomlands nu i Tyskland och åkte så funkar ju apparna väldigt bra och så. Men i den här bordatlasen när det gäller olika campingar så får man mycket mer information om campingen. När det gäller telefonnummer och mejladresser och adresser överhuvudtaget. Priser och vägbeskrivningar och sånt. Det står ganska mycket här och hur nära det är till city, till affär och så vidare och så vidare. Det finns massa information. Jag märkte att telefonnummer till exempel inte alltid med i exempelvis Park for Night. Det finns inte telefonnummer till campingarna. Däremot om man prenumererar eller betalar för appen Park for Night, då får man säkert mer information. Men om man inte gör det så får man mer information i den här. Sen så finns det kanske fler campingar i Park for Night än vad det gör i de här. Det har jag inte helt koll på, men ibland tror jag det var så att vi kunde se campingar och ställplatser i Park for Night som inte fanns i den här boken då. Så att det är ett bra komplement med en sån här bok tycker jag. Men nu ska jag sitta här en stund och glo den här och se om jag hittar en trevlig camping. Och sen ska vi kolla lite priser på färja och få ihop en tid och så. Så ska vi dra med husbilen till Danmark och testa detta. Tvättar du tossingen, Ali? Tvättar du den lilla tossingen? Vet du? Ja. Har du gjort av grisen då? Har du gjort av grisen? Jag såg när jag kollade bara som hastigast här i söder om Säby så finns det en campingställplats är det ju då i ett hamnområde och där då står det här i att för restauranggäster kostenlös. Så äter man på restaurangen så behöver man inte betala campingavgiften. Den är 140 danska kronor. Inklusive allt, ström, vatten, dusch, WC, alltihopa. 140 kronor. Och äter du på restaurangen så behöver du inte betala. Det är ju nästan så att det är klart man äter på restaurangen då. För det går ju liksom lite jämnt upp kan man säga. Man behöver inte äta det dyraste så inte riktigt men... Någon natt eller två kan man ju käka på restaurangen och så får man 140 spänn tillbaka kan man säga då. Och du behöver inte laga mat i husbilen eller någonting annat sånt dumt. Och det är ju checkinformation man får då i den här boken. Den informationen kan ju vara väl mycket faktiskt. Hej då, äta den lilla pinnebutter. Jaha, den är jättegod. Tror du verkligen det? Nu titta bara för du sa lite bara tänka på det här. Ja, jag blev jätteförvånad när jag såg att den var tom helt ge. Helt renslickad. Hur känns det mina gulleplöttar? Det är för att det blåser och vi är på havet. Det känns bra. Det känns bra. Det känns bra. Hur känns det, Harleputten? Det känns bra. Hallå, Harleputten, hej! Inte helt van vid seglingen ännu. Han var borta 3 veckor från seglingen. Ja, men han är avslappnad och fin. Det är lite gött att komma ut på havet igen faktiskt. Han var borta flera veckor ifrån båten. Det var lite tråkigt att det var vinden rakt i nosen bara. Vi får motorkryssa en liten stund där. Och idag ska vi till Dyrön. Där har vi varit några gånger. Men vi har inte varit där i år tror jag. Nej. Så det blir premiärtur till Dyrön i år.
Det är en trevlig ö, den kan jag rekommendera. Det går färja dit också, så man kan åka dit även om man inte har båt och åstol. Både Dyren och åstol är samma färja. Väldigt trevliga ställen. Det är en stor tumme upp på de två ställena. Så har de restaurang bägge två också. Man kan ta en bira på utserveringen där. Man kan ställa husbilen i rundning, säger Siv, och så kan man ta färja över. Det kan vara något att tänka på. På Dyrön, våran älskade Dyrön, men något som är jävligt dumt här på Dyrön, det är att det finns ingen hamnkapten längre som styr upp båtar och sånt. Det finns en hamnkapten, en grabb som springer och tar betalt en eller två gånger om dagen, men han är inte här nere och styr upp båtarna. För 15-20 år sedan så var det en som hette Dan Tore. Och han var grym på det. Han la små båtar på ett ställe, dagbåtar på ett ställe, stora båtar på ett ställe och så vidare. Så det var liksom ordning och reda, men det är lite längre. Så här ligger liksom massa småbåtar och tar upp stora platser. Vilket gör att det blir problematiskt i hamnen när man ska hitta platser då. Och sen så kanske de bara ligger över dagen och så åker de iväg. Och då är det massa båtar som har varit inne i hamnen och varit tvungna att gå vidare. För de kan inte lägga en 11 meters båt på en 5 meters båt, det går liksom inte. Och de här dagbåtarna, de ska fan med betala för sig också, tycker jag. Jag vet inte om det finns någon regel på det här för Dyrön, att båtar som kommer och ligger över dagen ska betala en hamnavgift om också. En lägre då såklart, men ändå en hamnavgift. Men jag är inte säker på att det är så. Ja, så är det här för Dyrön. Nu ska vi dricka kaffe och äta god torskabulle, eller vad heter det? Ja. Det försvann jag, som vanligt. Butterkaka. Butterkaka. Toska säger jag. Butterkaka menar jag. Butterbulle. Kommer med olja, Västkustens brygg och transport. Här känner jag en kille som jobbar på den båten. Undrar om han är där idag. Ja, det är livat här. Nu kommer de och ska fylla på diesel. Kommer ni ihåg att det var i Leipzig i en affär med massa goda öl? Nu fortsätter min lilla provrunda här. Nu jävlar, nu ska vi testa ett mexikanskt öl. Det är svårt att uttala. Guzman González. Det här drack Pablo Escobar, det var hans favoritöl i min fantasi i alla fall. Så nu tänkte jag, och det här, det lustiga är, den är inte på 33 centiliter, den är på 35,5 den här flaskan. En svag öl, 4,5%. Perfekt, en dag som idag. Det ser fan ut som det ska börja regna nu också, men det står inte på vädret att det ska börja regna. Och då kan det inte börja regna? Nu glömde jag glaset för att se färgen på det. Det måste jag gå och hämta. Så, nu har jag hämtat glas också. De här är från våran bar som vi hade. I Estrella Damm står det på dem. Men nu ska vi ha mexikanskt öl. Eftersom jag gillar att dricka ur flaskan så sparar jag halva flaskan. Det var ju ganska fin färg, men det var
ser lite grumligt ut, men det är nog bara för det blimmar på glaset. Skål! Ganska söt öl. Golden Ale är det, men den var söt. Den var ganska god faktiskt. Det var inte någon favorit. Nu går det flera båtar. Mm. Så du måste ha en tidsgräns här, vet du. Den kan gå om man vill. Mm. Och den betalar. Efter fyra betalar man. Står det här, står det här. Ska man betala efter fyra? Efter fyra betalar man för båtpasset. Alltså, ja. Står det det? Båda, stå på infarten. Mm. Kan båta, ja, är det är ju korkad regel alltså. Ja. Nu ska vi upp, tänkte vi, till en liten utsiktsplats. Eller det är en bänk här uppe i skogen. Och den, där ser man liksom ut över hamnen. Tänkte vi skulle hitta den. Ja, jag tänkte vi skulle hitta den. Här på Dyren finns massa fina vandringsleder. Jag tror går man runt hela ön så är det väl 5 eller 6 kilometer. Högsta punkten är väldigt högt upp så att man ser ända bort till Marstrand och fästningen och allt. Kan vi sätta oss på den bänken, älskling? Anna Mina. Eller där nere finns också en. Men vi sätter oss här uppe. Här ser du. Nu jädrar. Här får man utsikt. Så här är den lilla delen man ser här nere. Det är till de bofasta på Dyrön. De har sina båtar där. Det finns några andra ställen här i hamnen också. Och nere på nocken här ligger våran båt. Ser ni där? Där nere har vi Tassia. Sista båten på bryggan där. Och zoomar man lite upp så här. Så långt borta i fjärran där. Så ser ni det sticker upp ett litet torn. Det är Marstrands fästning. Nu ska jag drott iväg färjan som går bland de olika öarna här. Man är på väg ut backen. Den är ganska lång den färjan. För att trixa här mellan båtarna. Men han är duktig. Eller de är duktiga, de som styr båten. Backar han en bit där och så tar han bopropellen nu och så bara han svänger runt grejerna. Förr i tiden då kunde han inte vända på det viset, då låg båtarna så många i bredd här nere längs bergskanten så han hade bara en liten smal ränna att ta sig in. Men det var ju, då var det fan inte lätt för han. Men det var runt midsommar och de här tillfällena, då var det så mycket båtar inne så man kunde nästan gå från bergssidan här över till den betongbryggan som är på andra sidan där. Sivan har skaffat en sån här smartwatch. Men hon får inte till det riktigt. Det är så mycket bröte man ska göra med telefonen och grejer. Sen några år tillbaka så har de ju fått ett café med och servering, lite mat och grejer på Dyren också. Ligger här nere. Mm.
Hur går det, älskling? Jag kanske kan hjälpa dig sen. Eller om en stund. Det blir en bild. Jag kan inte göra något med den. Jo, du ska skanna den bilden. Inte så, älskling. Du ska ju skanna med kameran på mobilen. Du lägger ju... Jag ska väl... Jag fattar ju för... Jag ska hjälpa dig. Jag sa linslus. Precis framför kameran. Kom. Kom igen, Petern. Du kan inte sitta i kameran. Inte ville du vara med alldeles framför kameran, Petern. Nej, kan du inte vara med lite då, Petra? Titta! Hej! Ja. Oj, titta, ja! Vill du bli med dig? Ja, det är lite lite med. Ja! Titta! Ja, kolla, vet du vad det är som händer där? Ja, du ligger och slappar nu, vet du? Oj! Oj, fy verkeri, Jari! Hoppade du ner nu då? Det var inte mycket puff i den. Ja, jag buffar på den. Ja. Jag tänker inga bomba. Nej. Ser du någon bomba? Ha? Ser du någon bomba? Ha? Ja, det är någon bomba där jag buffar. Nu ska vi ta spagetti och köttfärssås. Harmbrun, trocken, rosé, blank och sekt. Det är mycket tysk nu. Massa goda tyska grejer. Har vi köpt. Den var lite annorlunda. Att låsa prosecco-korken, eller sektkorken blir det ju. Jag har inte sett förut. För ordningens skull så brukar jag rulla ihop genvaskoten så det blir som en liten ring så. Och det såg Harley så han la sig i den ringen. Det tyckte han var gott att få lite stöd. Ja, nu har vi lämnat... dyren, inte Åstor, dyren. Skulle egentligen ha legat där till imorgon men det blir så pissigt väder imorgon. Det är... Klassettvarning för åska, regn och hårda vindbyar imorgon. Det var nog rätt beslut att åka tillbaka idag. Eller i helgen. Så att och då kan det kvitta. Då är det inte så roligt att ligga i en marin. Då kan man lika gärna ligga i sin egen marina som att ligga där. För man får ju gärna vara i båten om det spöregnar och åskar och så. Skulle det blåsa upp till... Faktiskt 17-18 sekundmeter i byarna stod det. Så nu seglar vi hem i en laber bris får man väl säga. Det blåser inte mycket. 5-4 sekundmeter. Och så har vi den nya genuan uppe. Det är den som får ge fart idag. Ja, det är ganska stort segel. Nästan 50 kvadratmeter. Varmt och gott är det då också. Fantastiskt. Ja, nu är ju cirkeln sluten kan man säga. Den här Tysklandsresan är över och det var en underbar resa måste jag säga. Vi hade jättetrevligt. Det finns ju saker och ting man kanske skulle kunna tänka sig göra annorlunda. Nu var det ju så att vi hade egentligen tänkt göra en helt annan resa än den vi gjorde. Vi hade ju faktiskt, våra planer var ju att ta husbilen ner till Moseldalen och så tillbringa mesta tiden där nere. Och kanske en sväng till Heidelberg och så sen hemåt igen då. Men eftersom de fick sådana problem med översvämningar där så valde vi att göra en helt annan rutt. Och det var inte så planerat. Eller det var inte planerat alls. Så att det blev lite i sista sekund som vi valde att göra den.
resa. Så det finns ju saker nu när man har kommit hem som man kanske skulle kunna tänka sig att ändra. Och ja, min tanke är att jag ska göra en film där jag ger er lite av varje på hela resan. Alltså en film med lite av varje. Och lite grann vad våran resa kostade. De här knappa 3 veckorna kostade då. Och det kommer ju innefatta liksom hur mycket vi tankade. Hur mycket pengar det gick på mat och på campingar och sådär. I princip den totala budgeten för de 3 veckorna. Det kan ju vara intressant. Vi får kolla så vi inte seglar in i en bö eller en klippa där. Det hade ju varit extra spännande. Lite väl spännande. Så det blir om några veckor som den filmen kommer. Så hade det varit... Ja. Ska försöka få ihop något bra där. Jag får full volym. Man hör inte i mobilen. Vi kollar livesändning. Tommy och Sara. Simon sitter med hörselproppar och lyssnar. Det är knappt så hon kan höra. Sicket jäkla väder vi använder. Titta vilken härlig inramning vi fick där bakom. The encore's world. We're praying.